Är du bra? Jag har hittat några fler t-shirts faktiskt. Vill du kasta in? Du vill också kasta in. Du kastar allihopa. Kastar du? Kastar du? Så. Gratis t-shirts från ja, du behåller den då. Det är smart. Okej, okay. Sista varvet ut i live-karusellen. Sen är det dags att för er att rösta på era två favoritartister. Sen ska juryn, som troligtvis har det väldigt svettigt där nere, sammanträda och plocka fram en vinnare. Och jag måste bara visa den här sista gången, det är så roligt. Man kan bland annat vinna den här checken på 10 000 kronor från 4Sound. Då vinner man danskarusellen. Så vinner man också 10 000 kronor att använda till någon form av dansrelaterad aktivitet. Från Region Värmland som står för det här. Det är fantastiskt. Okej, okay, är ni redo? Då kör vi. Sista bandet ut från Arvika. Maple Grove. Med oss idag har vi vår toppspärrande, vikarierande slagverkare Alf Liljedahl. Nu jävlar, nu kör vi så den ryker. Are you ready, concert? Down the aisle, clothed black with hateful lying, emotions of great intensity. I took a seat across the bar. I never wanted to get far, but if I knew that it was going down this way, I would have stayed away from the desperate self-obsession of the highest grade. This ain't no time to avoid pretend that I'm dead with broken heart and battered scar. Too safe to touch and think it burns. I tell you, but this shit ain't worth. I play no games, girl. You know I'm not the kind of man you want. So be gone to the place where you belong. Broken hearts seem like the blood filled rain. You know you let my faith astray. Exemplary of greedy pain. I hope I never see your face again. Self-obsession of the highest grade. This ain't no time to avoid the same. Fed up.
Medos Karlstad. Låt oss se era händer i luften. Så kör vi och sjunger som idioter. Nu vill jag att ni följer vår krulliga gitarrist och vår eminente trummis. Wow, wow. Nu drar vi ner tempot. Kör kvällens sista låt. Är ni med?
Och Nefila. Vi älskar din svår. Och Hannes Liljedal. Och Hannes Liljedal. Visst har du vunnit Lajkarusen? Nästan. Visst har du varit med i Lajkarusen förut och det gick ganska bra? Ja, det gick ganska bra. Det gick ganska bra. Vad roligt. Vad kul att se dig här igen. Maple Grove allihopa! Stora applåd! Okej. Då är det dags att ni tar fram era smartphones och går in på livekarusellen.se eller danskarusellen.se och röstar på era favoritartister. Ni har några minuter till på er, tror jag. Ni har faktiskt 10 minuter på er, sen stänger vi röstningen. Juryn ska samlas, vi ska räkna lite röster och lite poäng. Och cirka 21:45 så kommer vi tillbaks och med ett resultat. Men det, ni behöver inte stå så sysslolösa här. Ni kan gå fika och stå också. Men 10:00 så får vi faktiskt lite underhållning. Livekarusellen handlar om att utvecklas som musiker. Och det finns 2 stycken i livekarusellen som vi tycker faktiskt har utvecklats jättemycket. Som faktiskt behöver få en liten chans trots att de inte gick till distriktsfinalen. Så att 10:00 så kommer rapparen Fredde och singer-songwritern Angelica att spela några låtar för er. Medan vi väntar på resultatet. Är ni med på det? Ja, bra, ni skiter i vad jag säger, det märker jag det. Okej, vi ses om en stund.